Hej Miranda, vilken härlig dag att flyga drake på. Mia, vad ska du hitta på? Oroa dig inte Miranda. Mia säger att hon kan få tillbaka din drake. Vänta här. Fantastiskt. Oh, vinden blir starkare. Det är bäst att du kommer ner snabbt, Mia. Det är bäst att vi ska få hjälp. Du Maverick. Wow, fantastiskt. Du hade tur att vinden var bra, inte sant? Mia har blåst iväg. Vi måste hitta henne. Kanonbra idé. Vi åker och hämtar Malcolm. Han kan säkert hitta henne. Hej Malcolm, håller du koll på monsterstaden? Ja. Maverick är på väg till dig nu. Han behöver hjälpa att hitta Mia. Hon har blåst iväg. Okej Malcolm, följ efter Maverick till sjön så sätter vi igång med undersökningen. Du kan nog komma med. Miranda, Malcolm är här för att hjälpa oss att hitta Mia. Malcolm, vad gör du? Du kollar vindriktningen så att du vet var du ska börja leta. Miranda, Maverick, följ efter Malcolm. Vad är det, Malcolm? Har du gått vilse? Du behöver hitta fler ledtrådar. Vänta, är inte det Mirandas drake? Vänta, vad är det där borta? Titta, det är Mia. Hon är fortfarande fångad i vinden. Skynda er, den blåser iväg med henne igen. Maverick, Malcolm säger att han inte är tillräckligt snabb. Ta det här lassot och se om du kan fånga Mia. Det är okej, Mia. Maverick är här för att rädda dig. Nej, det är för sent. Hon blåser iväg igen. Det verkar som att hon driver mot sidan av berget.
Nu drar vi ner henne till marken. Jag måste tyvärr säga att du inte ser jättebra ut, Mia. Men du är i alla fall i säkerhet, tack vare de här killarna. Och Miranda säger att hon ska få dig i form igen. Okej, vi är redo att åka. Vi ses nästa gång, monstertruckarna. Håll er i säkerhet tills dess. Åh nej! Ni var så nära, Milomic! Försök igen! Kom igen! Tryck hårt! Det verkar som att ni behöver hjälp! Vi kallar på Maverick! Snyggt jobbat, Maverick! Du är så kreativ! Det är ett jättesmart sätt att få bort snö på! Men du måste nog vänta med det! Vi har ett jobb till dig! Milo och Mitch behöver din hjälp! Milo och Mitch försöker sätta upp en jättestor julgran, men den är för tung! De behöver hjälp av fler monstertruckar! Jag tror att vi behöver hjälp av våra vänner. Vi ser vilka som är i stan. Åh, titta! Där är Malcolm. Han är insnöad. Malcolm, kan du höra oss? Det verkar inte så. Hur ska vi kunna prata med honom? Är det walkie-talkies? Häftigt! Du, Malcolm. Maverick har en idé. Han vill att du använder ditt förstoringsglas och koncentrerar solljuset på snön. Då borde den smälta så att du kommer loss. Det funkade! Kanon! Nu åker vi och hjälper våra vänner. Det verkar som att Mike också sitter fast i snön. Vi måste hjälpa honom ut. Va? Har du en idé till, Maverick? Du har rätt, Maverick. Du kan lyfta upp Mike med den här domkraften. Snyggt jobbat, Mike. Du är en snöplog. Killar, vårt uppdrag väntar på oss. Nu hjälper vi Milo och Mitch. Mike, du kör först. Kära någon. Miranda, du är helt stelfrusen. Killar, hur ska vi få ut henne därifrån? Nej, Mike. Du kan inte använda plogbladet. Det kan skada Miranda. Ledsen, Malcolm. Solen har gått ner, så vi kan inte använda ditt förstoringsglas. Fler idéer? Va? Har du en idé, Maverick? Jag är väldigt nyfiken på den. Wow! Genom att spinna med hjulen skapar du värme. Och värme smälter is. Hur känner du dig, Miranda? Det var bättre. Det är okej nu. Vill du följa med oss på ett uppdrag? Kanon! Då kör vi! Stackars Milo och Mitch, ni ser helt utmattade ut. Men oroa er inte. Miranda är här och kan ge er medicin. Här har ni, killar. Det här kommer att pigga upp er. Okej, monstertruckar.
Nu reser vi den här jättejulgranen. Vi måste jobba som ett lag, hörni. Vi ser om vi kan klara av det. Åh nej, den tippar över igen. Mike, gör något. Ja, vi klarade det. Julgranen är uppe. Kanonbra jobbat, mina vänner. Nu kan vi hänga upp julpyntet. Milo, Mitch, har ni något? Wow, Mike. Så omtänksamt av dig. Och det här är vad vi behöver efter så mycket hårt arbete. Varm choklad. Vad fint. Vi har en julgran, vi har julklappar, varm choklad och vi har världens bästa vänner som dricker varm choklad tillsammans. God jul, mina vänner. Vi ses nästa gång. Miki no kome no seketama no omira kete o ne. Hej Malcolm. Hej. Du inser att du är ensam, va? Häftigt. Du har en ny walkie-talkie. Det är kanon. Yeah. Manaba no. Är det Max? Aha. Var är han? Åkte Max upp i bergen ensam? Inte det farligt? Och lite läskigt. Vad var det? Vad är det? Det är något konstigt som händer, Malcolm. Det är bäst att du kallar på Maverick för att få hjälp. Hej! Hej Maverick! Det här ser roligt ut. Men vi har ett nödläge i bergen. Det är säkert Malcolm som han ropar och berättar om det. Malcolm pratade i walkie-talkie med Max. Det hördes en hög duns och konstiga ljud. Sen blev det tyst. Och det blev värre. Nu syns konstiga ljus över bergen där Max är. Malcolm möter dig vid foten av berget. Kan du hjälpa till? Maverick och Mia är här för att hjälpa dig med det. Ser du det där ljuset, Maverick? Visst är det märkligt? Bra idé, Maverick. Mia kan flyga upp och ta en närmare titt. Ta det försiktigt, Mia. Ha!
Åh nej! Det verkar som att det där UFO:t skickar ner en ljusstråle för att fånga Max. Ja. Hej mamma. Kommer de där märkliga ljusen från Max? Speglar han månljuset med sina speglar så att Malcolm kan hitta honom? Vilken lättnad. Nu räddar vi honom. Hej. Vi blev oroliga för dig, Max. Är du okej? Snubblade du och tappade din walkie-talkie? Malcolm trodde att du skulle bli bortförd av ett UFO. Så där ja. Säger Max till dig att han mår bra? Ni killar är knasiga. Tack för er hjälp, Maverick och Mia. Vi ses nästa gång allihopa. Klart slut. Hej Malcolm, vem pratar du med? Häftigt, du har en walkie-talkie. Är det Max? Förbereder ni fyrverkerierna med Mo? Men var är han? Wow! Nyårsklockan är redo för kvällens nedräkning. Bara 20 minuter och 8 sekunder kvar innan det blir nyår. Åh, här är han. Åh nej! Det är bäst att vi kallar på Maverick för att se om han kan fixa det här. Maverick, vi har ett nödläge på berget. Det är bara 18 minuter kvar till nyår och fyrverkerierna har ramlat. Det måste vara Malcolm som kallar på dig för att berätta. Mo var distraherad och fyrverkerierna han skulle sätta upp har ramlat. Det här är ett nödläge. Kan du hjälpa till? Kanon. Nu kör vi! Hey.
Maverick, Milo och Mitch är här för att hjälpa till Mo. Det är nog mindre än 10 minuter till midnatt. Här killar, Maverick hittade fyrverkerierna. Okej, vi kikar på det här trädet. Oroa dig inte Mo, Milo och Mitch kan använda sin krok för att nå dem. Eller hur killar? Försiktigt killar, kom inte för nära. Det är Malcolm på walkie-talkien. Det är bara 20 sekunder kvar till midnatt. Ni klarade killar. Vi har dem. Ställ upp dem. Här är de. Sätt ner dem i marken mode. 12 sekunder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ett gott nytt år! Tack för hjälpen Maverick, Milo och Mitch. Vi ses nästa gång allihopa. Ah, mina vänner, vilken underbar morgon. Åh, det låter som att vi inte är ensamma på vägen. Jag undrar vem det är. Det är Malcolm. Vi hälsar på honom. Hej Malcolm. Vilken underbar morgon, eller hur? Det är en perfekt dag för en promenad i... Vad är det Malcolm? Kände du doften av något? Något smaskigt? Det här hållet? Vad kan det vara? Vad kände du doften av Malcolm? Jag slår vad om att det är... Okej. Kör, jag antar att det får bli en överraskning då. Det var ett tag sedan vi lämnade huvudvägen, Malcolm. Har den här vägen överhuvudtaget ett slut? Men titta! Blåbär! Vilken jackpot, Malcolm! Malcolm, jag tror att du ska ta en titt bakom buskarna. Vart leder den tunneln? Jag har en dålig känsla om den här platsen, Malcolm. Titta! En varningsskylt! Jag menar allvar, Malcolm. Om du verkligen vill åka in där, behöver vi kalla på hjälp. Som du vill. Jag är precis bakom dig, min vän. Man ser ju inget i den här tunneln. Är du okej, Malcolm? Vad ser du? Äntligen! Tunneln verkar leda någonstans. Vi tar reda på vart, Malcolm. Jösses! Titta på alla de här kristallerna. Det verkar vara en gammal gruva. Du hittade verkligen jackpotten idag, min vän. Wow! Vad var det? Akta dig, Malcolm! Du, Maverick! Maverick! Wow! Det var fantastiskt, Maverick! Malcolm hittade en gammal gruva. Han ville köra in ensam och nu är han i knipa. Du måste hjälpa honom, Maverick.
Hej Mo, vad gör du? Åh, försöker du fånga fisk med din krok? Det var smart. Nappade. Ja, okej. Du måste bara ha tålamod. Wow, wow. Sakta ner, Maverick. Mo verkar helt vilsen. Vi behöver din hjälp, Mo. Malcolm sitter fast under en massa bråte i den gamla gruvan. Han kan inte röra sig. Okej, killar. Först måste vi hitta den gamla gruvan. Verkligen, Mo. Såg du Malcolm nära skogen tidigare i morse? Kanon. Då kör vi. Kom igen, killar. Ge inte upp. Vad skulle Malcolm gjort om han var i våra hjul? Du har rätt, Maverick. Malcolm följer alltid efter spår. Tja, ni vet vad ni måste göra nu, killar. Vi har inte tid för lunch, Mo. Malcolm behöver vår hjälp. Är ni redo, killar? Var inte rädd, Mo. Du är inte ensam. Maverick är här. Ta det lugnt, Malcolm. Dina vänner är här för att rädda dig. Okej, skynda er, killar. Det här stället är inte säkert. Så där ja. Du är skyldig dem en tjänst en annan gång, Malcolm. Killar, jag tycker verkligen att vi ska åka härifrån. På en gång. Problemet är löst. Åh, kom igen, Malcolm. Det är ingen stor grej. Du borde vara glad att dina vänner räddade dig. Var är de förresten? Ät inte som ni mår illa, killar. Ni har förtjänat bären dock. Malcolm, du kan väl göra dem sällskap? Vi ses snart, killar. Njut av blåbären. Hej Miranda, det är en underbar dag idag, inte sant? Vad är det där för ljud? Hör du det? Det verkar som att det kommer från den där klippan. Åh nej, det verkar som att du sitter fast där Miranda. Kanske finns det någon i närheten som kan hjälpa dig. Hej Milo, hej Mitch. Miranda sitter fast vid en märklig klippa i skogen. Hej Maverick, kollar du luften i dina däck? Miranda behöver din hjälp, Maverick. Hej Mike! Bada! Bada! Woo! Miranda åkte nära en klippa och fastnade vid den. Kan du hjälpa till? Kanon!
Då åker vi. Håller i bakgrunden, killar. Om ni kommer för nära kanske ni fastnar, precis som Miranda. Åker ni om vem som ska försöka använda sin kran för att dra loss Miranda? Ska ni singla slant? Det gick inte riktigt enligt planerna, eller hur? Nej, Milo! Här kommer Maverick. Och han tog med sig Mike som hjälp. Anbo, Bibi, Lili Mali, Babo. Lili Mali, Babo. Mike är helt klart stark nog att dra bort er alla från klippan. Men hans blad är av metall, så vi måste slå våra kloka huvuden ihop för att lösa detta. Det är bara ett talesätt, Milo. Mike, vi behöver använda ditt blad för att trycka bort Miranda och Milo från klippan. Men vi måste lista ut hur. Om vi inte gör det kan du också fastna. Vänta ett ögonblick. Är det där aluminiumfolie? Aluminium fastnar inte på magneter. Vi kan väl vira in ena sidan av Mikes blad i aluminiumfolie och använda det för att trycka bort det från klippan. Det borde funka, Mike. Du kan väl åka bakom Miranda och Milo och trycka bort dem från klippan. Det funkar! Här är ditt mynt, Milo. Milo räddade precis i rätt tid. Solen är på väg ner och snart är det mörkt. Njut av kvällen, hörni. Vi ses snart.